Välkomna till Pants Off Gaming, eller välkomna tillbaka kanske jag ska säga. Det har gått väldigt lång tid sen sist vi sågs, och kanske också innan dess har det också varit väldigt långt emellan de här videorna. Men nu är jag tillbaka och det känns jättebra. Som ni ser så är jag inte på mitt vanliga ställe. Jag har flyttat, det vet ni kanske om ni såg min förra video. Det här är lite temporärt får man väl ändå säga, för att mitt kontor ser ut så här. Så de kommande videorna kommer jag stå här vid en grå vägg, och sen när jag väl har fått i ordning på kontoret så får jag göra en liten reveal. Men nog om det, idag ska vi ju prata kommande spel. För trots att vi är en bit in på andra halvan av 2024 så finns det rätt mycket spel kvar att släppas i år. Och jag har tagit fram mina 10 favoriter av de här kommande spelen, de jag ser mest fram emot kan man säga. Som vanligt, det här är ju min lista, men vilka ser ni mest fram emot? Det vill jag veta. Skriv en kommentar här nere eller på Facebook och Instagram. Där finns jag som Pants Off Gaming. Nu kör vi! Det här är hösten 2024s mest fram emotsedda spel. Och vi börjar med ett spel som släpps ganska snart. Den 30 augusti släpps nämligen Star Wars Outlaws. Och det har presenterats som ett GTA i Star Wars-universum. Och helt ärligt, låter det jäkligt coolt. Det är också det första open world-spelet i Star Wars-serien. Jag ska vara ärlig och säga att jag har varit rätt mätt ett tag på Star Wars. Och jag är nog inte ensam om det. Men i Outlaws får du äntligen se den här världen från ett annat perspektiv. Du spelar inte längre som ännu en Jedi menad att rädda världen, utan du spelar som Kay, en småbrottsling som försöker hanka sig fram i det här universumet och göra så gott hon kan. Den skillnaden gör att jag faktiskt är taggad för den här releasen. Star Wars Outlaws släpps den 30 augusti till PS5, Series X och S och PC. And if you're willing to take the risk and defy the odds, the galaxy is yours for the taking. Vi går in i september, och september kommer att bli en fantastisk månad. Redan den 6 september får vi Astrobot. 2020 släppte Team Asobi Astro's Playroom, och det var ju som ett litet plattformsspel som kom med när du köpte PS5-an. Ett fantastiskt spel, men aningen kort. Nu kommer uppföljaren och det ser ut att vara större och bättre på alla sätt. Plattformsspel måste jag säga är en av mina favoritgenrer, och Astro's Playroom visade att Team Asobi vet precis vad de gör. Jag är extremt taggad på att se vad de kan göra när de får göra ett fullängdspel där de får ta ut svängarna ordentligt. Astrobot släpps den 6 september till PS5. Den 18 september släpps detta års kanske konstigaste release, nämligen UFO 50. Det här är en spelsamling, 50 spel, både single player och multiplayer spel, 8-bits grafik, en massa olika genrer. Det handlar om plattformare, RPG, shoot-em-ups, pussel och roguelites. Man skulle kunna tro att det här är små minispel, men nej, det är 50 riktiga spel i en kollektion. Utvecklarna har dessutom sagt att det ska finnas någon form av narrativ koppling mellan de olika spelen. Jag är extremt nyfiken på vad det här är, och jag vill väldigt gärna uppleva det här slutresultatet. UFO 50 släpps den 18 september till PC. Och den 26 september är det dags för kanske det jag ser mest fram emot på hela året. Vi ska få ett nytt The Legend of Zelda. Och för första gången ska vi få spela som självaste prinsessan Zelda. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom heter spelet, och den grafiska stilen känner vi igen från Link's Awakening-remaken. Men gameplay känns lite mer likt Tears of the Kingdom eller Breath of the Wild i att spelaren kan välja att tackla olika hinder eller fiender på en rad olika sätt. Zelda har nämligen fått en magisk stav som hon kan klona olika objekt och fiender
fiender med. Och dessa kan man sen använda för att lösa pussel, besegra motståndare. Ja, ni förstår. Jag kan helt ärligt säga att jag tycker det ser riktigt jäkla fett ut. Jag är redo. Ge mig mer Zelda. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom släpps den 26 september till Switch. The Legend of Zelda Echoes of Wisdom launches September 26th. Är du som jag ett fan av gamla Heroes-spelen? Framförallt Heroes 3 kanske. Men du är också väldigt besviken för att Ubisoft numera äger licensen och de gör ingenting vettigt med den. Vet ni vad? Då kan jag glädja er med att den 30 september släpps Silence of the Sirens. Och det här indiespelet må vara förlagt i en sci-fi setting istället för high fantasy, men det är extremt inspirerat av Heroes 3. Gameplayet känner vi verkligen igen. En övervärld att utforska, rutnätsbaserade strider, en mängd olika raser, man uppgraderar, man bygger upp sin armé. Ni vet, allt det där göttiga från Heroes. Det är verkligen på tiden, i alla fall för mig, att få en liten fix av den här gameplay-loopen. Och Silence of the Sirens kanske är just vad vi behöver. Det släpps i alla fall den 30 september och det släpps till PC. Vi går vidare in i oktober och då får vi faktiskt nästa spel från utvecklarna av Persona-serien som heter Metaphor ReFantasio. Och till skillnad från Persona är detta ett medeltidsfantasyspel. Storyn verkar helgalen, vilket man kan förvänta sig, men fans av Persona kommer enligt utvecklarna känna igen sig i många aspekter av spelet. Man kommer ha companions, det kommer finnas social sim-delar för att förbättra din relation med dina kompanjoner. Stridssystemet är liknande, men det verkar som att de har vågat ta ut svängarna lite från det traditionella turn-based-systemet. Metaphor ReFantasio släpps den 11 oktober till PS5, PS4, Xbox Series X och S och PC. I shall claim the ideals you abandoned and finish it in your stead. I november får vi första nya spelet på nästan 10 år i RPG-serien Mario & Luigi. Denna gång är undertiteln Brothership och normalt sett hade jag inte varit så intresserad av att denna serien släpper nytt. Det har varit en serie för handhållna konsoler. Jag har spelat något men inte varit så intresserad. Men nu släpps det ett nytt spel till Switch, vilket förändrar saken en del. Det kanske är lite mer kött på det här benet. Det de visat från spelet ser faktiskt inte så pjoskigt ut heller. Något annorlunda grafisk stil, cell-shaded, men jag tycker det funkar. Eller inte bara funkar, jag tycker faktiskt den är riktigt snygg. Vi får väl se om spelet levererar när det släpps den 7 november till Switch. Någon gång i november får vi Dragon Age The Veilguard och det här presenterades ju faktiskt som Dragon Age Dreadwolf men har alltså bytt namn och heter numera Dragon Age The Veilguard. Och det här är en serie med renommé och även om inte alla delar har varit perfekta är det ändå lite av en happening bara att vi får en ny del i Dragon Age-serien. Med det sagt så vet vi inte jättemycket om spelet just nu. Det vi fått se är mest cinematiskt men det är riktigt snyggt. Och jag måste säga att trailern gav mig ändå lite hopp för att de kommer göra någonting, ja, lite annorlunda. Hej på er, Klipp Manuel här. Det har hänt två stora grejer som jag måste ta upp här faktiskt. Det har kommit gameplay reveal och det har faktiskt släppts ett datum. Först och främst, vi har fått gameplay och det ser annorlunda ut. Det ser rätt så bra ut, inte så taktiskt som de gamla spelen. Men riktigt intressant, mer realtids action battles. Jag gillar det jag ser. Sen så har vi fått ett datum och det är inte längre i november utan i oktober. Så att Dragon Age The Veilguard släpps den 31 oktober till Xbox Series X och S, PS5 och PC. Nu
kommer de här lite mer osäkra titlarna som bara har 2024 som release, men som jag ändå ser väldigt mycket fram emot. Och först ut har vi Machine Games Indiana Jones and the Great Circle. Jag älskar Machine Games Wolfenstein-spel. De är mästare på första person, och att de nu ska få släppa ett Indiana Jones känns faktiskt riktigt rätt. Här har vi faktiskt fått se en hel del. Xbox hade en lång presentation i början av sommaren, var det väl. Och det de har visat upp ser riktigt bra ut. En kul grej är att Troy Baker är det som gör rösten till Indiana Jones. Och det låter fantastiskt. Som sagt, inget releasedatum än, men när det släpps så kommer man kunna spela Indiana Jones and the Great Circle på Xbox Series X och S och PC. The Great Circle. You have any idea how old that was? Sist ut har vi ett spel som heter The Plucky Squire. Ett spel som kan liknas vid Zelda, där man först spelar som en liten väpnare som springer runt i 2D på bladen i en sagobok. Men plötsligt kan man lämna sagoboken och då förvandlas hela spelet till 3D. Man är ute i ett, vad som ser ut som ett rum, och springer runt i 3D. Detta verkar vara spelets USP, och jag är helt med på det här tåget. Jag älskar spel som överraskar mig genom att göra sin egen grej, och det här spelet är definitivt i den kategorin. Jag har väldigt höga förväntningar, och vi får väl se om de infrias när det väl släpps någon gång det här året. The Plucky Squire kommer att gå och spela på PS5, Xbox Series X och S, Switch och PC. Off the page and into adventure. Och det, mina vänner, det var min lista på kommande spel. Vad tycker ni? Vilket spel ser ni mest fram emot? Skriv en kommentar. Är det något av de här jag har sagt? Är det något annat? Det spelar ingen roll. Skriv till mig. Ni vet, jag finns på Facebook och Instagram som Pants Off Gaming. Gå jättegärna in på vår Discord, för där håller vi just nu på med det som kallas för månadens spel. Det är som en liten bokklubb där vi spelar ett spel tillsammans varje månad och sen pratar vi om det i slutet av månaden. Det ni också får göra såklart, det är ju att gå med i vår Patreon, patreon.com/pantsoffgaming. Då får ni ta del av en massa grejer före alla andra. Ni får ta del av eftersnacket till gaminglistan, som är väldigt trevligt faktiskt. Här ser ni namnen på alla de som ger. Tusen tack till er. Och ja, det var väl det. Det är roligt att vara tillbaka. It's good to be back. Varför sa jag det på engelska? Jag vet inte. Ha det nu gott. Hej.